Hej på er! Nu är vi äntligen i typ realtid. När ni ser det här så är det väl några veckor efter att jag spelade in det här. Det är dags för försök nummer tre. Insemination nummer tre. Vi gjorde den senaste inseminationen i mars. Och nu är det dagar 27 augusti. Så det är typ 5 månader sedan vi försökte, och det var liksom ett aktivt val från oss att inte försöka igen direkt. Vi kände att det var alldeles för mycket liksom runt omkring. Jag höll på att skriva B-uppsats, vi skulle gifta oss, och det var liksom extremt mycket att göra. Så att vi kände att ett barn, att försöka skaffa barn just nu kanske inte är det optimalaste med tanke på liksom chansen att bli gravid. Så första tanken var väl att vi skulle vänta till juni. Maj, juni, att vi tog liksom en eller två månaders uppehåll bara. Men vi kände oss inte riktigt redo, tror jag. Så att vi väntade ett tag till, och juli var det sommarstängt, och augusti nu, i början av augusti så gifte vi oss. Och sen har vi varit bortresta. Så att det har liksom inte varit ett bra läge för nu. Så att vi satsar på en insemination nu i september. Igår fyllde jag år, och jag fick världens bästa present, skulle jag vilja säga. Det som jag ville ha allra mest just då, nämligen min mens. Och det är liksom startskottet för en ny insemination. Så att idag har jag ringt till kliniken, och de ska ringa upp mig om 6 minuter, har de sagt. 10:40 ungefär. Så att jag väntar på att de ska ringa, och sen, man vet ju typ hur den här resan ser ut nu. Vi kommer köra med den här hormonretrosolkuren, antar jag. Och sen ska jag väl på ultraljud nästa vecka säkert. Så att det är liksom, det är dags igen på något vis. Man är ju, nu känns det faktiskt kul. När vi höll på i våras så kändes det som att det var ju spännande, jättespännande och jätteroligt ändå liksom. Men det var mycket press på något vis. Och nu har vi liksom bara landat efter bröllopet. Bara så här, nu är vi redo. Så att jag väntar på att de ska ringa nu. Så kan jag säga sen vad de sa. Men nu, idag, är startskottet för insemination nummer 3. Nu ringer de. Hej, det är Malin. Nu har de ringt. Allt var som vanligt. Eller som förra gången. Jag började blöda, eller jag fick mens igår. Och då ska jag börja med letrozol imorgon på dag 3 i min cykel. Så att idag är det dag 2 och imorgon dag 3. Och så ska jag äta dem i 5 dagar. Och sen den 5 september. Så det är måndag idag. Nästa onsdag ska jag ta ett ultraljud. Så att de kommer, hon har skickat en beställning nu till ultraljudsmottagningen, eller så här specialistmödravårdsgrejen i Sundsvall. Så att de kommer nog ringa mig idag också. Och boka in ett ultraljud nästa onsdag den 5. Och ja, nu är vi igång igen. Och på det här ultraljudet då, det kanske jag ska svara på, så kommer de ju kolla mina äggblåsor. Om letrozolen har funkat bra, och om det ser ut att bli en ägglossning, så att vi kan göra insemination. Och typ, det, oftast så brukar vi från med den dagen på ultraljudet, så brukar jag också börja med ägglossningstest. Så får vi se. Förhoppningsvis hinner vi innan helgen. Det är ju på håret här att det kan bli på helgen igen. Oh, nej, jag vill inte tänka på det. Det är så jobbigt. Jag önskar verkligen att de kunde öppet alla dagar i veckan. Åtminstone för såna här oplanerade händelser. Det går liksom inte att bestämma över min kropp. Jag önskar verkligen att
att det blir av. Jag hoppas det. Så nu väntar jag på ett samtal från Sundsvall. Om vilken tid jag ska på ultraljud. Så där står vi nu. Bye. Tablett nummer ett. Jag har ingenting att dricka. Jag tar den då. Check. Nu kör vi. Dag 4 i menscykeln. Piller nummer 2. Check. All right. Dag 5 i cykeln och tablett nummer 3. Det var det. God morgon. Cykeldag 6 kan det vara det. Tablett nummer 4 i alla fall. Hej. Ja, men givetvis så glömde jag ju filma sista tabletten. Det har gjort av mig när jag var så himla duktig att filma alla andra. Ja, men läget ser ut så här nu att vi jag har tagit sista tabletten och onsdag 5 september klockan 8 ska jag vara på ultraljudsmottagningen. Så att nästa veckas video kommer vara en video från det. Jag ska försöka filma själva ultraljudet också så att ni får se hur det går till. Att jag filmar den här skärmen så får ni se hur mina äggblåsor ser ut. Så hoppas vi att det ser bra ut och att vi hinner göra inspiration innan helgen den veckan. Tack för att ni har tittat på den här videon. Vi ses nästa vecka med mina äggblåsor. Hejdå!